Hallå! Vi ska testa det en gång. Hej! Ja, lite bättre. Hej! Välkomna på konfirmationsgudstjänst. Johannes Läckström heter jag. Och konfirmandansvarig kan man säga i Älmhults församling. Och nu är det dags för vår sommargrupp att konfirmeras. Varmt välkommen hit. Superkul att du är här. Några små grejer. Du har ju en fin agenda, eller hur? En sån här lapp där det står allt du ska göra. Titta i den. Följ med. På den blåa lappen så är alla psalmer och sånger vi ska sjunga. Och vi har en regel i kyrkan, jag säger det alltid. Alltså ju sämre du sjunger, desto gladare ser det ut. Så vi kommer ha en väldigt glad skara här. Nej. Så är det bara. Man hänger på bara och så sjunger ut. Och sen, alldeles sen i början så kommer konfirmanderna gå in här och då står vi upp tillsammans. Men nu kan jag nog inte ge några fler instruktioner, utan vi får bara köra sen. Jag tänkte vi skulle börja med att vi kan knäppa våra händer och så ber vi för konfirmanderna. Gud, nu tackar vi dig för den här dagen och vi ber att du ska vara med konfirmanderna under den här gudstjänsten. Tack för att du är med här med din heliga ande, att du vill möta oss och vara med konfirmanderna på ett särskilt sätt. I Jesu namn, amen. Då så, då låter vi klockorna ringa oss samman. I Faderns och i Sonens så är den heliga andes namn. Amen. Då kan ni sitta ner. Detta är den dag som Herren har gjort. Låt oss på den fröjda oss och vara glada. Ja. Idag så är vi samlade kring er konfirmander, era hem och här i församlingen. Och nu vill vi ge er vårt stöd. Och vi vill be tillsammans med er. Tack för gemenskap och samtal och livet och tro. Låt oss öppna sinnet för emot vad du ger.
Amen. Då ska du ta fram ditt blåa blad och så ska vi sjunga psalm 703. Och vi kan stå upp från början. Upplyft era hjärtan till Gud och hör det heliga evangeliet. Evangelisten Matteus skriver: De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom, men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem: Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Då har vi kommit fram till det som ibland kallas för redovisning. Och vi har en liten tradition av att göra det i form av drama. Så också nu, konfirmanderna har fått öva in ett drama. Som handlar om en domstol. Som ska avhandla, ja, vems ansvar är egentligen all ondska och sånt som vi ser i världen. Är det Guds fel? Ja, det finns några som hävdar det. På ena sidan så anklagar de Gud för detta. Och så har vi några försvarsadvokater som försöker försvara Gud. Och det är det vi ska få vara med om nu. Verkar ju nästan vara klara. Ja, men då kör vi. Då inleds förhandlingarna GUD 0777 gällande Gud och hans ansvar i världen. Åklagare är S-Atan och A-Tist. Vi har stort case för vår sak. Ja, nästan så starkt vi skulle börja argumentera för det. Nåväl, vi får se med den saken. Försvaret har kallat två advokater, Helge Andersson och Mary Churchill.
Det är en ära att få representera Gud själv, den högste, den allsmäktige och han som är värd all ära, lovsång och tillbedjan. Objection. Vad är det här för skit? Det här behöver en sekulär process. Ordning i rättssalen. Båda sidor måste förhöras. Oerhört generös, domman. Gud har gjort så mycket gott som vi vill lyfta fram. Åklagarsidan, ni får börja. Hur ser ett case ut? Kan vi verkligen börja? Den åtalar inte ens här. Jag ser honom i alla fall inte. Han är lika mycket hittat på som tomten. Bara för att något inte syns betyder det ju inte att det inte finns. Tomten hade kanske synts om han funnits, men Gud, han är osynlig. Vad är det här för special pleading? Gud är osynlig. Allt annat som finns går att se. Jag kan inte se dina tankar och ditt förnuft. Det kanske stärker din poäng förresten. Ditt förnuft verkar ju tämligen frånvarande. Order! Okej. Vi går med på er poäng. Men borde inte Gud ge oss ett tecken på att han finns? Så som mitt förnuft talar till just nu. Vi kallar vårt första vittne, George Lemaitre. Jag är så sjukt missförstådd, men det är väl varje vetenskapsmans lott. Presentera dig själv och varför du är här. Jo, jag är belgisk präst och vetenskapsman. Det var jag som lanserade teorin om Big Bang. Ni kanske har hört om den. Ja, självklart. En ära att få träffa dig. Men varför är du präst efter Big Bang? Då behövs inte Gud. Det är precis detta jag menar med missförstådd. Tidigare trodde man att universum var evigt. Men Big Bang visar att universum börjat existera för 13,8 miljarder år sedan. Ja. Om universum börjat existera, då måste det finnas en orsak utanför universum. Alltså utanför tid, rum och materien. Tidlös, alltså evigt, utanför rum och materia, alltså andligt. Men det låter ju precis som... Gud, ja, precis. Forskare har försökt motbevisa min teori under hela 1900-talet utan framgång. Universum behöver en orsak och den orsak som passar in är Gud. Precis. Gud har gjort sig känd genom sin skapelse på flera sätt. Och vi kan ana honom som vi kan ana när vi kollar på en konstnärstavla. Men inte bara det. Vi kallar våra nästa vittnen Lukas och Johannes. Hej kära ni. Jag heter Lukas och har skrivit en av de fyra kändaste böckerna om Jesus. Jag intervjuade några ögonvittnen och satte mig noga in i alla källorna. Johannes här. Jag skrev också en av de fyra böckerna. Bland annat skrev jag så här om Jesus. Ingen har någonsin sett Gud. Den enfödde som själv är Gud och i faderns famn har han gjort honom känd. Gud blev människa genom att födas av jungfru. Han har visat sig. Vad mer kan man begära? Jo, att han ska skriva mitt namn i eldskrift i himlen kanske. Det har han ju redan gjort. Varje stjärna pekar på sin skapare. Jag blir så trött. Lär dig vetenskap. Det är bokstavligt talat eld på himlen. Jo, tecken finns ju, men jag är inte säker på att det skulle hjälpa med dina specialtecken. Det fanns de som inte trodde på Jesus trots alla hans under. Då sa Jesus, det här släktet är ett ont släkte. Det söker ett tecken, men det ska inte få något annat än Jonatecken. Precis, vi kan inte bestämma hur Gud ska visa sig. Lika lite kan vi bestämma hur andra personer ska se ut. Då skulle vi göra våld i vem Gud är. Guds främsta mål kanske inte är att vi ska veta att han finns, utan att vi ska ha en relation med honom, typ så här. Gud beter sig inte som en desperat tonåring som är kär i en tjej i sin parallellklass. Hon är så vacker. Men hur ska jag visa min kärlek? Jag tror inte ens vet att det existerar. Killen får en idé och gömmer sig bakom ett skåp. Tidigt en morgon och väntar på att flickan ska komma förbi. Åh, vilken trevlig morgon. När hon närmar sig skåpet hoppar killen fram. Spritt spångar naken med en ros i munnen och säger... Jag älskar dig! Tjejen kommer då. Tre slutsatser av den här uppenbarelsen. Den här killen finns. Jag är säker. Vidare inser hon. Den här killen är intresserad av att ha en relation med mig. Ingen tvekan om saken. Men hon inser också. Jag vill aldrig någonsin träffa den här killen igen. Gud är inte som en blottare som tvingar sig på oss. Istället har han strött ut rosblad omkring oss. Om vi öppnar för honom kommer vi se mängder med spår. Ja, vad säger juryn om förhandlingarna så här långt? Försvaret har lyckats visa att det finns saker som inte syns. Dessutom finns det skäl för att Gud faktiskt har visat sig både i naturen och genom att sända sin son.
Och att han inte måste visa sig på våra villkor. Han kanske inte vill tvinga sig på oss, utan visa sig för de som är redo att leva i en relation med honom. Jaha, kära S-Atan och artist. Hur vill ni fortsätta ert case? Ja, det kanske finns en gud som startade Big Bang och sådär. Men vad har han gjort sedan dess? Titta på all ondska. Det är Guds fel. Om Gud är så god och mäktig borde kunna sätta stopp för allt detta. Genast. Goliat, när jag droppar en kross. Vem är det en som Malon ska släppt loss? Ni snackar och säger att Gud är vår boss, men han verkar bara sitta med armarna i kors. Krig och sjukdom, all skit som drabbar oss, men Gud han bara står där hur mycket vi än slåss. Vänta, nu kanske du var lite för hård. Gud är den första att erbjuda oss vård. Vem är en su att ge den vise råd? Hans armar sträcktes ut när han led en död så bråd. Du får ta ansvar för dina egna dåd. Gud är barmhärtig och ge oss av sin nåd. Ordning i rättssalen. Detta är ingen rap battle. Vad har ni att säga till ett försvar? Vi kallar Matteus som vittne. Jesus talar mycket liknelser, bland annat denna. Himmelriket är som en man som sådde god säd i sin åker. Ja, titta på min fina gurkväxt. Jag har noga planterat den i min kruka full av kinapuffar. Och nu har det växt ut till goda geléhallon. Ju längre tiden går, desto mer gott kommer att växa fram. Medan folket sov kom hans fiender och sedde ogräs mitt ibland hans kruka och sedan gick sin väg. Men titta, det växer köttbullar mitt bland godiset. Förklara dig. Ja, det är en fiende som gjort det. Jag sådde bara god säd, medan fiende sådde ogräs i min kruka. Okej, men ta bort skiten bara. Nej, vänta, inte än. Jag ska ta bort allt onda en dag, men nu måste vi vänta. Titta själv, köttbullen sitter fast bland det går geléhallonen. Tar vi bort köttet kanske godiset skadas. Fattar ni inte? Gud har skapat oss med fri vilja. Vi är inte färdigprogrammerade robotar. Vi är varelser som kan både älska och hata. Och nu vill han att vi ska tro på honom av fri vilja och ta emot hans förlåtelse. Gud sitter inte med armarna i kors. Han har blivit människa och spikat på ett kors. Han delar vårens matta. Jag vet att det är sant. Oskan är besegrad. Jesus ska sitta som pant. Order! Vi drar. Ja. Ja, lidandet är verkligen en utmaning för de som tror på Gud. Men det är klart, Gud kanske hade en plan för lidandet. Ja, och det hävdar ju att han redan satt dem till verket genom att lida med människor och för deras skull. Det är nog för tidigt för att dra några slutsatser om detta. Ursäkta att jag tar till orda, men jag har en fråga till åklagarsidan. Varsågod. Jo, ni pratar ju om all ondska här i världen, men tänk så här, om det inte finns någon gud, finns det då verkligen något gott och ont, rätt och fel? Är inte allt bara en slump utan mening? Vi kallar ett vittne. Jag är Richard Dawkins, framstående evolutionsbiolog och känd artist. Gud är bara en illusion för svaga människor. Aha, vad tänker du om moralen? Det är bara en evolutionär funktion. Egentligen finns inget rätt och fel. Va? Det är universum som vi observerar och precis de egenskaper vi skulle förvänta oss om det i grunden inte fanns någon design, något syfte, någon ondska, någon godhet, ingenting förutom obarmhärtig likgiltighet. Vi begär att få vittnet erkänt som fientligt. Jag hoppar inte bullet säger jag, men lycka till med argumentation. Vi behöver hjälp. Vad är det där? Jag är ett twittertroll. Vad vill du kvittra om då? Jag har hört mycket dåliga saker om religion i allmänhet och kristendom i synnerhet. Vem är du?
Ja, jag är Mose. Mose? Mose från Bibeln? Från Bibeln? Jag skrev Bibeln! Ja, yeah, right. Vad du i handen? Det är en platta jag fick från Gud. Jag kopplar mig åt molnet för att tillgång till 10 Guds bud. Haha, 10 Guds bud. Vem behöver det gamla skitsnacket? Vadå skitsnack? Tycker det är bra att döda, vara otrogen, ljuga och stjäla? Nej, visst. Men allt det där gamla snacket om att bara ha en gud. Vem behöver det? Jag tror inte på någon gud. Behöver och behöver. Hade inte han funnits hade ingen av oss ens funnits. Ännu mindre hade våra bud haft någon tyngd. Vadå, jag har skrivit egna budord på Reddit. De har blivit väldigt uppskattade. Kanske det. Men de som inte gick som du, vad gör du med dem? Det är det som är det fina. Utan en koppling till molnet kan alla skriva sina egna bud. Alla kan hitta på sina egna budord. Vill du ta min plats kanske? Ja, eller hur? Är syftet att alla ska ha sina egna? Är budet, du ska inte dräpa en smaksak då? Det är ju samma sak som att säga, jag gillar inte lakris. Du är väldigt gammal och ful. Relevans? Frågetecken. Religion är farligt. Alla borde bestämma själva vad som är rätt och fel. Jag är Gud. Alla borde lyda mig. Jag har hört någon honom nu, tror jag. Det är dags för en överläggning. Juryn, vi går ut. Du och dina kompisar ligger bakom så mycket skit i världen. Va? Vi har ju bokstavligen talat skapat allmänna sjukhus och skolor och vi tjänar folk över hela världen. Vad gör du själv? Man behöver inte Gud för att vara god. Nej, kanske inte, men för att kunna förklara det goda. Om Gud finns, varför finns det krig? Ja, kolla på dig själv. Du bär ju själv vapen. Om Gud finns, varför dog så många corona? Ja, det är ju du som bär ditt munskydd helt fel. Varför finns det svält? Ja, varför delar inte du med dig av din mat? Ordning! Är det så här det blir så fort jag lämnar salen? Vi har kommit fram till ett beslut. Det finns rätt och fel, men ingen som lever upp till lagen. Därför finns det bara en möjlig utgång. Härmed dömer jag hela mänskligheten för brott mot lagen. Alla är skyldiga och måste dömas. Nej! Ursäkta? Vem är du ens? Ja, jag kanske inte har presenterat mig, men jag är notarien. Och jag har skrivit ner allt som sagt här. Ja, ordet kan man säga. Vad har du på hjärtat? Jo, det är människorna jag har på hjärtat. Jag har en liten idé. Vad nu? Vad var det för idé? Nu förstår jag planen. Folk måste sluta med det här beteendet.
Vart har ni varit? Jo, det var en tuff helg, men jag gillade det. Jag tog straffet för alla människors synder och det finns förlåtelse för dem som vill ta emot min kärlek. Vänta, va? Vi behöver bevis. Här är mina vittnen. Vi har sett något otroligt. Om det är otroligt, varför ska vi tro på det då? Dessutom, ni är kvinnor, får ni ens vittna i rättegång? Jo, ni får det faktiskt, nu för tiden, men inte då detta utspelade sig. Ja, ja, vi får väl lyssna då. Jag gör det. Jag hade ju inte tittat på att dessa var vittnen i en kultur som inte litade på kvinnors vittnesmål. Vi såg ju Jesus spikades upp på korset på fredagen. Det var förfärligt. Vi följde med Josef av Arimatea till graven. Vårt hopp att Jesus var Guds messias krossades den dagen. Det var historiens mörkaste dag. Människan dödade Gud själv. Vi grät och sörjde. Dagen efter var det sabbat och vi höll oss stilla. Så fort det blev morgon på söndagen gick vi till graven. Men när vi kom fram, då var stenen borta och graven var tom. Vi trodde någon hade snott kroppen. Men då fick vi se Jesus levande igen. Hold your horses, eller donkeys, eller vad ni har för kreatur. Ni snackar goja. Han visade sig för Petrus, sedan för 12 och sedan för 500 pers vid samma tillfälle. Vissa lever fortfarande. Fråga dem. Hallå, hallå, Maria, Maria, Jesus uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Han har visat sig för mig, Petrus. Du ljuger, förnekare. Jag är inte rädd för döden, Jesus har besegrat den. Ah! Stopp! Det där var verkligen ett trovärdigt vittne. Han var rädd på Jesus liv för sin övertygelse som han själv sett Jesus uppstånden. En sann martyr. Jag tror att det här fallet är avslutat nu. Gud har visat att han kan vända den värsta ondskan till det bästa som har hänt på bara 3 dagar. Ja, det är Jona-tecknet. Profeten Jona låg som död i 3 dagar i fiskens mage men räddades. Så låg Jesus död i 3 dagar men besegrade döden för att vi skulle få liv. Du är god, du är god, du är god.
får vi under tiden sjunga en sång. Första salmen. Ja. Sån här fick jag med mig. Det är sån här 80-talspresent. Det är jättebra tips. Man sätter en gurka i kinapuffar och så geléhallon. Inte köttbullar ska man ta med. Nej. Men det är jättegott. Jag märkte att ni sjöng inte så mycket på första salmen. 701. Varsågod och stå upp igen. Tar vi den en gång till. Vi vill ge dig ära medan de byter om. Alla sjunger. Nu gör vi så här att nu vänder ni er om. Vänder om bara. Och sen så ger ni dem en jättestor applåd till för deras drama. Och ni vänder om igen. Då närmar vi oss själva konfirmationsdelen här. Så tillsammans med församlingen så bekänner vi vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Det här är den tro som ni är döpta till. Vill ni med Guds hjälp leva i denna tro och visa den i kärlek till Gud och era medmänniskor? Ja! Bra. Då ska vi göra så här att ni konfirmander, ni faller på knä, kan göra det nu. Och ni som ska komma fram, faddrar eller annan nära anhörig, ni kommer fram nu och ställer er bakom eran konfirmand. Här. Då ska vi be tillsammans. Gud, vi tackar dig för att du i dopet har kallat oss alla här att följa dig. Sänd nu din heliga ande att hjälpa dessa konfirmander. Ge dem styrka och mod att leva som kristna. Led dem på dina vägar och var dem nära. Fyll dem med tillit och med glädje. Amen.
Kära vänner, ni tillhör nu Jesus Kristus. Och ni kallade till den här stora uppgiften att ge hans kärlek och rättfärdighet vidare och göra dem kända i världen. Han kommer inte att överge er, utan han är med er genom Guds ord i Bibeln, genom nattvarden och i bönen. Ni får gå ut i livet omslutna av Guds frid. I Faderns och Sonens och i den heliga Andes namn. Amen. Nu kan ni få gå och sätta er igen. Det gäller faktiskt er också. Gött med vatten. Julius var bälgare. Ja, nu ska jag få hålla ett litet tal till mina kära vänner här. Och det är så att ni har ju fått biblar, typ sån här, fast svart, va? Eran? Ja. Där har jag klistrat in en liten hälsning från er konfirmationstid. Och då har jag valt ut ett bibelord till er som jag tycker passar ganska bra. Den passar för alla människor, men nu passar den väldigt bra i det här sammanhanget. Från Efesierbrevet. Och det är en bön, så det står så här. Jag ber att era hjärtans ögon ska få ljus så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till. Hur rikt hans härlig och härligt hans arv är bland de heliga. Och hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Därför att hans väldiga kraft är verksam. Den kraften lät han verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen. Så Paulus som har skrivit det här då, han skriver det till församlingarna i Efesus. Och nu skriver han det, nu säger jag det till er. Jag ber verkligen att Gud skulle få ge era hjärtans ögon. Jag vet inte om du har sett några ögon på ditt hjärta någon gång, men det är ju en metafor, va? Att du i ditt inre ska kunna se vad Gud har gett dig i sitt arv till dig. Du är Guds barn och du får arva Gud själv. Men inte bara det. Han har också en kraft för dig. Det som gör, alla konfirmandgrupper är olika. Men ibland märker man att vissa grupper är intresserade av vissa saker. Jag kanske har fel. Men jag blir väldigt glad i alla fall när man pratar om så här, argument för och faktiskt också emot Guds existens. Det tycker jag är intressant. Och då har man märkt så här att det är ofta så här. Nu har någon suttit och sovit lite grann. Och så bara, nu vaknar de till lite. Och så vill man ställa någon fråga eller så där. Ja, ni har varit lite intresserade av att se om det här är sant på riktigt, eller hur? Och det är väldigt viktigt. Ställa de frågorna. Alltså vilken tråkig människa man skulle vara om man inte utforskade det här livet som vi har. Vi har ju bara ett liv. Och inte ta reda på, vad är sant egentligen? Och då tror jag att Gud vill visa er någonting stort. Jag tänkte kolla här. Hur många här inne vet att i släkten finns någon som har emigrerat till Amerika typ de senaste 100 åren. Någon som vet det? Ja, det är ändå ganska många. Det var vanligt i Småland, va? Att folk drog. Vi blev kvar. Tyvärr. Nej, det är okej här också. Men det var väldigt vanligt. Och den här berättelsen, den handlar om en sån person. Han var fattig bonde. Och han ville så gärna till Amerika. Han hade hört att det var mycket rikare där. Det fanns möjligheter. Han ville dra härifrån. Han var trött på att arbeta som dräng. Så han började spara ihop pengar, sin lön. Varenda krona i princip. Han levde så fattigt han bara kunde. Spara ihop pengar så han skulle ha råd att köpa den här superdyra biljetten. Och till slut så hade han då arbetat upp detta. Och han brände alla sina pengar på det nästan. Och så tänkte han,
Han måste ju ha mat också, det är en ganska lång resa. Så han började gå runt på alla ställen när han hade jobbat och så sa han så här: snälla, kan jag få lite mat av er? Ni har något över. Han fick en säck potatis, lite kålrötter, någon inlagd sill och så där. Han knöt ihop det i sitt lilla knyte och så kom han till den här båten. Och han var så fascinerad när han klev på. Allt var nybyggt, superfint, och doften från det här köket som de lagade all den här goda maten. Och så kände han så här, ja, det gäller att hålla en låg profil. Jag har så lite pengar. Så han drog sig ner under däck på båten. Vid maskinrummet, där hittade han en liten skyffel. Liksom. Han la ut en filt och där la han sig. Och så började han räkna hur mycket mat han hade, la ut i portioner. En gång per dag kan jag unna mig att äta, tänkte han. Okej. Okay. Han låg där, kunde knappt sova för det dunkade från maskinerna. Och han var så hungrig. Och till slut så tog maten slut. Och han kände bara, vad ska jag göra med det här? Han tittade i sin lilla småländska börs och så sa, jag har några kronor här. Jag kanske kan gå upp och få köpa ett mål mat på restaurangen. Och när han kom upp på överdäck där så började folk titta ganska misstänksamt på honom. Så här, och kypan var väldigt skeptisk. Han kom fram så här på väldigt knacklig engelska då. Och sa så här, ursäkta, jag har åkt med här nu. Jag är så fattig. Skulle jag kunna bara för de här mynten få köpa ett mål mat så kanske jag klarar mig till Amerika. När kypan tittade på honom från topp till tå så sa han, vad håller du på med? Alltså det ingår ju både hytt och mat i biljetten. Han hade suttit i ett skyffe vid maskinrummet och ätit sill och potatis när allting ingick. Och så kan vi leva våra liv också. Vi tror inte att det finns någonting mer, någonting större. Och så kan vi bete oss i förhållande till Gud. Vi läste ju här om att Gud har ett oerhört härligt, rikt arv för oss. Allt det här finns tillgängligt för dig. Kryp inte ner under däck in till något maskinrum och lås in dig där. Vi ber att ditt hjärtats ögon ska få ljus. Och slösa inte bort ditt liv på meningslösa saker. Det finns en djup mening i tillvaron. Att leva tillsammans med Gud, ära honom i den här världen, njuta av allt det goda han har skapat. Så vi har ett oerhört starkt arv, men vi har också en oerhörd kraft. Det är den starkaste kraften i hela universum. Den kraften som uppväckte Jesus från de döda. Den kraften kan vi få en del av. Vi ledare är då på lägret. Vi har försökt visa, vi försöker. Det är väldigt bristfälligt och sådär. Vi försöker leva av den kraften på olika sätt. Visa er att det finns en kraft, den här universums starkaste kraft som kan gripa tag i våra liv. Men då måste jag säga en sak om det. Och det är det sista jag ska säga. Den är lite lurig, den här kraften. Det är som en busig vind som gör som den vill. För vi tror inte på en diffus kraft någonstans ute i universum som man kan manipulera, ungefär som i Star Wars eller något sånt där. Utan vi tror att den helige ande, som är den här kraften, är en person som har en vilja och som gör precis som han vill. Vi kan inte manipulera honom. Men vi kan öppna oss för att han får överraska oss. Och det tydligaste sättet som vi kan ana detta, det är ju hur Gud räddade oss, som vi såg i det här dramat. Han gjorde det inte genom att komma på, som en mäktig kung och sätta sig på en tron, utan genom att spika upp sig på ett kors. Låta sig dö för andra människors skull. Och det betyder att korset är vägen fram till den här kraften, till den heliga ande. Nämligen, det låter helt absurt, att lägga ner sitt liv för andra. Att göra som Jesus, följa honom till korset. Att följa honom även när han, precis som han, blev hånad och ifrågasatt för sin tro.
Att stå fast vid sin tro när Gud känns långt borta. När Jesus hängde på korset så sa han de mest sjuka verserna i hela Bibeln. Han sa, min Gud, varför har du övergivit mig? Så kan det kännas ibland som kristen. Och den största utmaningen av allt, framförallt för tonåringar tror jag, är det jobbigt för alla. Att släppa sitt ego och låta Gud bli stor genom mitt liv. Att be just den här bönen. Ske din vilja, inte min. Tillkommer ditt rike. Då finns det ett oändligt mäktigt arv. Evigt liv tillsammans med Gud. Redan här och nu. Och det finns en kraft som ingenting annat i universum rår på. Och den kan ni få del av. Så med de orden. Fint att ha er som konfirmander. Ni är väldigt goa. Jag tycker mycket om er. Och nu ska vi sjunga en sång för er. Så sätt er i trappan här så ska vi se vad som händer. Kan vi dra fram den här lite grann så här? Ja, tack. Jag ska stå vid den. Ska vi stå alla på den här sidan? Ja. Ja, hur kan röra? Ja, men alltså, i så fall kan jag flytta ner här. Ja, ja. Det blir bra. Den här sången är till er. Ni kan få tjuvlyssna. Någonstans så ligger Tores torp. Någonstans djupt i en skog. Massa kossor när jag tittar ut. Jag minns all tid som var. Varje stund bar på något. Även nattens sista knott. Så tänd ett ljus och lys upp natten. För allt vi inte sagt än. Ser du blöjorna på huvudet? Har du gröt kvar i ditt hår än? Ser du pizzan efter hajkens kval? Blundar du, är vi på konfa igen? Blundar jag, är vi tillsammans igen? Jag minns ett läger i april utan Vilmer även då. Ja, Åhusgårdens toalett fick nog, kunde inte ta mer skit. Men det finns kärlek som stannar kvar. Så kom och häng med oss i höst och tänd ett ljus och lys upp natten. För allt inte sa. Ja, nästa. Ser du trädgårdsmästareken? Hör du resten när han skrattar? Har du såpa överallt igen? Blundar du, är vi på komma igen? Blundar jag, är vi tillsammans igen? Ser du skillnad på laktos och mjöl? Har du glömt ta på dig kepsen? Ser du något av allt som Gud dig gett? Du ska se snart det är läger igen. Låt det ske, vi är tillsammans igen. Ska de sjunga nu eller? Nej. Psalm. Är det förbön eller psalm? Jag har ingen agenda.
Jag har koll. Psalm 200, det står något annat i agendan, men det är psalm 200 som gäller. Och då tar vi upp en kollekt. Ja, så nu så ska jag ta upp kollekt. Tar upp den. Organisation här utanför Älmhult som jobbar med ett barnhem i Ukraina. Så var med och stötta det. Herre, vi tackar dig för de pengarna som kommit in och vi ber om din välsignelse. Nu ber vi om fred i Ukraina. I Jesu namn. Amen. Vi ska fortsätta att be tillsammans och då kommer några faddrar fram som ska leda detta. Vi vänder oss med frimodighet till dig, vår Gud. Och när de säger, vad säger ni? Herre, hör vår bön. Då säger vi, och låt vårt rop komma inför dig. Och låt vårt rop komma inför dig. Herre, det är varmt. Ja, låt vårt rop komma inför dig. Nu ber vi. Vi vänder oss med frimodighet till dig, vår Gud, och tackar dig för våra liv. Underbart har du skapat alla som finns på jorden. Och lagt omsorg i det människor, i människornas händer. Ge oss vishet att förvalta det på ett gott sätt. Herre, hör vår bön. Vi ber att jorden blir en plats där alla människor kan bo utan fruktan. Och leva i harmoni med varandra och hela skapelsen. Vi ber särskilt för kriget i Ukraina. Kom med din frid. Herre, hör vår bön. Idag ber vi särskilt för våra konfirmander. Isabel, Olle, Julius. Elias, Havanna, Elsa. Hilding, Jona, Agnes, Emma. Lilly, Andrea, Isak, Wilmer. Stina, Klara, Minna och Alva. Herre, hör vår bön.
Bli kvar hos dem med din ande och bevara dem i din kärlek. Ge dem nåden att vara ljus i en mörk värld. Människor som sprider ditt rike med fred och godhet. Herre, hör vår bön. Led dem till meningsfulla arbetsuppgifter så att deras liv blir till glädje för dem själva och för andra och ära ditt namn. Låt dem i församlingen finna stöd och vänskap. Herre, hör vår bön. Låt vår kyrka bli vad vi är tänkta att vara. En gemenskap att leva i, där vi känner oss hemma och där vi kan möta dig och varandra. I Bibeln, predikan och sången, i gemenskapen och bönen och i dina heliga sakrament. Amen. Hallå, hörs jag? Gott. Så här skriver Paulus i Romarbrevet. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Och utan att förtjäna det blir de rättfärdiga av hans nåd, eftersom han har friköpt dem genom Kristus Jesus. Vi har alla gått bort från det vi vet är rätt, medvetet och omedvetet. Vi blundar för alla de människor som vi utnyttjar genom vårt sätt att leva. Våra billiga kläder som någon fattig människa i Bangladesh slitit för. Våra mobiler som innehåller mineraler från slavgruvor i Kongo. Vårt utnyttjande av planeten och djuren. Av andra människor. Vi baktalar och ljuger om våra vänner och släkt. Vi skriker åt Putin, men köper fortfarande rysk olja och gas. Vi är förlamade av vår egen apati så att vi inte ser de som är ensamma. De fattiga och de sjuka. Och på otaliga sätt lever vi av att utnyttja andra för att tillfredsställa behov som aldrig kan bli mättade. Vår lust, stolthet och inkrökthet i oss själva har lett oss vilse. Ensamma och hårdhjärtade mot andra. Och genom vårt utnyttjande av andra förlorar vi vår mänsklighet. Men genom Jesus Kristus som har friköpt oss får vi komma till Gud med det som är vår skam, våra misstag och vår synd. Han tar vår synd och skam och ger av sitt liv, sin nåd och förlåtelse och ger av sin härlighet. När vi vandrar med honom återställs vi till Jesu Kristi likhet och bild. Hans härlighet ska bli vår genom Jesu Kristi underbara nåd. Låt oss därför vända om till Herren Gud och bekänna våra synder inför honom. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som bekänner dina synder säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Då sjunger vi psalm 689 medan vi gör ordning för nattvarden. Och vi står upp. Jag är livets bröd.
Öppna era hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt ert tack strömma fram. Vi tackar dig, vår Herre, för Jesus Kristus, din son, som är vårt hopp och livets bröd, som allt kommer ifrån. Därför vill vi med allt och alla som levat, som lever och kommer att leva, prisande, tackande, sjunga. Vad är du, himlens och jordens Herre, så älskade du världen att du gav dem din enda son, för att det som inte, för den som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berättar oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan att tända en levande tro. Helga också genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete som vi bär fram inför dig, och låt oss genom dem få del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Helige Fader, vi firar denna måltid till åminnelse av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger du oss att äta och dricka intill den dag då han kommer åter i härlighet. Vi ber dig, se till hans fullkomliga och eviga offer med vilket du har försonat världen med dig själv. Låt oss alla genom den helige ande förenas till en enda kropp och fullkomnas till ett levande offer i Kristus. Genom honom och med honom och i honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig i den helige andes enhet, all ära och härlighet från evighet till evighet. Amen. Låt oss nu alla be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet.
Amen. Herre Jesus Kristus, du som sa det till dina apostlar, frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Se inte till våra synder utan till din kyrkas trohet. Ge henne frid och enhet efter din vilja. Du som lever och råder i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid får med er alla. Då kan ni sitta ner och så kommer konfirmanderna fram. Vi kommer göra så här att konfirmanderna tar emot nattvarden först. Och sen så kommer vi ha två stationer här i kyrkan där man kan få komma och ni kan falla på knä för annars blir det. Där man kan få komma och ta emot nattvarden. Det är många som kanske inte har varit i kyrkan på ett tag. Då kan jag berätta det då att när man kommer fram så håller man fram händerna så här och så får man, man lägger den ena handen i den andra, så får man en bröd i handen, sen tar man den och så doppar man den i kalken. Det går också bra att ta och dricka så man vill det, men vanligt är kanske att man håller fram händerna så lägger vi den där. Och nattvarden är man välkommen till, Gud vill möta dig där, men då ska man först vara döpt. Om man ska tillhöra en församling. Behöver inte tillhöra just våran församling eller kyrka. Men då är man välkommen att ta emot nattvarden. Annars så lägger man bara handen på axeln så här. Så ber vi gärna en kort bön för dig. Men nu är det så här då. Att vi kommer ha nattvard. Och det är massa trevliga människor här har jag märkt. Man vill gärna prata med dem. Och det är inget konstigt för Gud har lagt ner det. Att vi ska vara sociala med varandra så här. Men vi ska faktiskt försöka att bara stilla det lite. Ska vi ha en tyst stund tillsammans med Gud. Och så ska vi, kan du be ditt inre. Och sen kommer konfirmanderna sjunga lite för er också medan vi går här. Då kommer man fram eller längst ner. Ta emot nattvarden. Det blir väldigt långt där. Men ja. Kommer fram och så kan man gå på sidan tillbaks. Sen. Nu så. Kom. Allt är tillrätt.
får ni gå fram och ställa er. Standing here in your presence, in a grace so relentless, I am one by perfect love, wrapped within the arms of heaven, in a peace that lasts forever, sinking deep in mercy seat. When I'm lost, you pursue me. Lift my head to see your glory, Lord of all. So beautiful. Here in you I found shelter, captivated by the splendor of your face. My secret place. Your love.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus, hans kropp och hans blod. Man bevarar oss till evigt liv. Herre vår Gud, helga hela vårt liv genom Kristi kropp och blod som vi här tagit emot. Just det gör vi din andes gåvor så att vi kan tjäna varandra, uppenbara din kärlek för alla folk. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Då ska vi stå upp och sjunga en välsignelse. Vi kan inte kråka där på halsen. Ska vi gå bra? Herren välsigne dig och bevara dig, låter sitt ansikte lysa och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte mot dig och give dig frid. Han skall ge dig kraft till att leva, ge hopp och framtidstro. Han har sagt, kom till mig du som strävar och jag ska ge dig ro. Han ska bevara dig från allt ont, ge dig styrka då du är svag. Trots dina svek, dina nederlag, är hans nåd ny var dag. Ny var dag. Herren välsigne dig och bevare dig, låter sitt ansikte lysa och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte mot dig och ge dig. Amen. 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 Varsågod och sitt. Ska ni höra en sista sång av konfirmanderna? Worthy of praise.
tack. Ja. Längst ner i kyrkan, varsågod gå ut först, så tömmer vi den därifrån. Tack för att ni kom, och nu får ni gå ut, så kommer strax konfirmanderna.